Då ska vi se vad som ska stå i rutan. Jag tar och skriver påståendet P1 och P4 här under. P1 det är att X är större än 1 och P4 det är att X i kvadrat är större än 1. Okay? Om X är större än 1 så är X ett positivt tal som är större än 1. Och Tittar jag då på... Eh, högersidan här. som jag har ett positivt tal som är större än 1 och så kvadrerar jag det. Då får jag ju också ett positivt tal som är större än 1. Så den här implikationen fungerar, alltså pil till höger. Sen om jag tittar på påståendet 4 medför det påståendet 1. Då kan det ju vara så att det här talet x är ett positivt tal som är större än 1 som jag kvadrerar. Så då blir det också större än 1, så det verkar okej. Okay. Men om x är ett negativt tal och så tar jag ett negativt tal i kvadrat så blir ju det också positivt. Och Om jag har ett negativt tal som då är större än minus 1, alltså nu pratar jag minus 2, minus 3, minus 4, minus 5 eller någonstans mitt däremellan. så Kom kommer det talet när jag kvadrerar det också att bli ett positivt tal som är större än 1. Men om jag stoppar det här så får jag ett negativt tal här och det är inte större än 1. Så den här implikationsbilen till vänster kan jag inte skriva. Så det är inte någon ekvivalens utan det är en, det är en implikation till höger.